Ja, välkomna till en unboxing-video. Fast det är inte så mycket till box, utan det är en påse. Som är från Temu, heter den hemsidan. Ingen aning hur man uttalar det. Temu. Ja. Så det är mest Halloween-grejer i och så ett par andra grejer. Ooh, ja, som är kanske mer som mamma gillar mer än ni kanske. Men lite Halloween-grejer. Så jag börjar öppna. För nu börjar det ju drygt en månad till Halloween, så öppna. Vi ska inte börja pynta med det än. Men vi kan öppna nu. Ja, ni får riva upp påsen. Bäst det går. Alltså det går inte. Ludde är stark. Mamma, vi behöver hjälp. Nu fick jag upp något här. Ja, bra Ludde. Vad är det? Nej. Spindlar. Här är ett glow in the dark spindelnät med spindlar. Som kanske låg. Här är lite olika klistermärken. En skeleton. Ta det lugnt. Det är roligt. Ja. Vad kan det här vara? Ballon kanske? Ett skelett. Vad kan det här vara? Här är ballong. Någon mer ballong. Vad är det här då? En till! Här är som man hänger upp. En till. Oj, oj, oj. Här är till mamma att sätta upp på väggen. Men allt det där är till Halloween. Här är till skelett. Jag vet inte vad. Ett spöke. Någon till. Skelett som gömmer sig. Det där. Ja, det där är till hundarna. Det är Chucky direkt till hundarna. Men ser dom på till den här. Och här är en Chucky. En Chucky direkt. Ja. Och ett hår till dem. Vi kan sätta på dem. Ja, mamma hjälper till snart. Okej. Okay. Vi kan börja med riva. Men här är ju något speciellt. Och här är lite olika händer. Som man ska riva, sätta upp lite sen. Vad kan det här vara då? Riva. Men lite där är ju mörkt. Här är grejer man har i torktumlan för att samla på sig ludd och hundhår då. Som vi har mycket. Jo, jag vill se hur den är. Riva. Mamma hjälper till snart. Det kanske. Och där ska vi prova. Målen snart. Här är också någon. Och det, ta dräkten. Typ av ballong, tror jag. Dubbelhäftande tejp. Men vad kan det här vara? Det är klistermärken. Good! Du ser här. Då ser du hur de ser ut. Så man kan sätta dem. Vad är det? På fönstret typ eller något. Det är händer som man sätter ut i trädgården sen. Så ser det ut som det sträcks upp händer från marken. Men vad kan det här vara? Den öppnar. Den hänger man upp. Kan det inte vara en sån där, är det sån där, om man sätter på den och då kommer den låta om man typ... Nej, den här låter ingenting. För det är det som är det roliga. För det finns ju några sådana där som reagerar om det är någon som närmar sig. Ja. Good dog står det på den här. Det är... Men det får man ju kolla på till partykungen tror jag. Oj. Hon låter. Men ska vi sätta henne någonstans och se om hon reagerar nå? Får jag hålla i den? Jag vet inte vad den reagerar på, om det är något ljud eller... Ja. Det är någon rörelsedetektor där.
Är den upptäcker om man rör sig? Vänta. Kan vi inte sätta den någonstans då? Och får jag prova? Vi pyntar inte med. Du spöke. Prosit. Prosit. Det här är blodpåsar. Det är alltså såna här påsar. Och så kan man sätta en sån här lapp på. Och sen sån här för att kunna hänga upp den. Och så kan man fylla det här med dricka sen. Och så kan man dricka ur det sugröret, så är det som att dricka ur en fake blodpåse. Nej. Ja, så det har... Det får vi göra. Fem såna påsar. Det räcker. Så det är ju lite roligt. Vi dricker ju det när vi firar Halloween sen. Ja. Ja. Ja, här är ju en ballong som vi ska blåsa upp sen. Den vi ska Halloweenpynta. Den var ganska stor. Så är det med ett sånt här litet sugrör som man använder sen när man blåser upp den. Så kommer den stå upp på golvet. Den kommer se coolt ut. Vilka läskiga ljud du gör. Vad läskiga ljud du gör. Här är ett litet blinkande Halloween-spöke. Här har vi en till ballong. Som det är svårt att se nu, men det här är typ av... Håll upp den lite mer, Ludvig. Något typ av läskigt träd med pumper och lite allt möjligt på. Det kommer nog också vara coolt sen när man blåser upp det. Ja. Ja, och sen så hade vi ju som sagt den självlysande spindelväven. Undrar om det... Om vi kan se hur det ser ut i mörker. Om vi går in i mörkret. Sen har vi en annan och vad är det? Typ väv som man sätter upp som är lite sådär blodig. Som ett nät. Den behöver vi ju inte öppna nu. Vi behöver inte öppna den här heller. Den där är ju coola. Ja, den sätter man ju upp sen någonstans. Det blir nog jättekul. Det ser ut, det passar bra i hallen där. Ja, och de här klistermärkena behöver vi ju inte sätta upp nu heller. Men det är ju sådana man kan sätta på fönstret då till exempel. Så kommer det se coolt ut. Ja. Massa olika klistermärken. Ja, och sen behöver vi ju inte öppna upp händerna nu heller då. Ja, med de händerna. Pinnar med där som man sätter händerna på och sen så stoppar man ner dem i marken och så ser det ut som att det sträcks upp massa läskiga händer från marken. Och sen som sagt lite dubbelhäftande tejp är alltid bra att ha, ett sån här starkare tejp. Och sen så var det ju till mig då, det är till torktumlaren och... Vad är det där? Den här sätter man upp på väggen. Bland annat då att jag har den dubbelhäftande tejpen till. Så det får vi se när jag satt upp den sen. Men det är en cool sak.